Vi ska nu gå igenom vilka regler som gäller och vad du ska tänka på vid omkörning. Du ska generellt köra om fordon på vänster sida och du får endast göra en omkörning om det kan ske utan risk för fara. Innan du påbörjar en omkörning ska du vara säker på att det kan ske trafiksäkert. Under en omkörning får du inte köra fortare än hastighetsbegränsningen som gäller på vägen. Hamnar du i en farlig situation ska du bromsa in och avbryta omkörningen. I vissa trafiksituationer är omkörning förbjudet eftersom det inte kan ske trafiksäkert. Omkörning är inte tillåtet när du blir omkörd, det vill säga när bakomvarande fordon har påbörjat en omkörning. Strax innan eller på obevakade övergångsställen, obevakade cykelpassager eller cykelöverfarter. När sikten är skymd vid backkrön eller kurvor. Det är däremot tillåtet att köra om vid backkrön eller kurvor med skymd sikt om det finns flera körfält i varje färdriktning. När det kommer mötande trafik. Om du inte behöver korsa mittlinjen är det tillåtet att köra om trots att det kommer mötande trafik. När fordonet framför dig ska svänga vänster får du inte köra om på vänster sida. När det är dålig sikt på grund av väderförhållande, som vid kraftigt regn, kraftigt snöfall eller dimma. I samband med korsningar där högerregeln gäller. Till den här regeln finns 2 undantag. Du får köra om tvåhjuliga fordon, till exempel en cykel eller moped. Du får även göra en omkörning om fordonet framför tydligt visar att det ska svänga vänster, men då ska omkörningen ske på höger sida. Där vägmärket omkörning förbjuden är uppsatt. Strax innan och i järnvägskorsningar utan bommar eller signaler. Även till denna regel finns ett undantag. I järnvägskorsningar utan bommar eller signaler får du köra om tvåhjuliga fordon. I den här situationen är det faktiskt tillåtet att köra om fordon. Eftersom järnvägskorsningen har både bommar och signaler är omkörning tillåtet. Omkörningsförbudet gäller bara i järnvägskorsningar som inte har bommar eller signaler. Nu ska vi gå igenom vilken sida omkörning ska ske på. Omkörning ska ske på vänster sida, men det finns vissa tillfällen när det är tillåtet att köra om på höger sida. Cyklister och förare av mopedklass 2 får köra om andra fordon på höger sida. Vid vägarbete får du passera väghållningsfordon på den sida som passar bäst i situationen. Har körbanan minst 2 körfält i samma färdriktning och hastighetsbegränsningen är 70 km/h eller lägre är det tillåtet att köra om på höger sida. Om fordonet framför dig svänger till vänster måste du köra om på höger sida. Om du kör i ett körfält som leder till ett annat färdmål får du köra om på höger sida. I den här situationen är det tillåtet för föraren i den röda bilen att köra om den svarta bilen på höger sida eftersom körfältet leder till ett annat färdmål. Det finns inte bara regler för hur du ska bete dig när du kör om, utan även för hur du ska bete dig när du blir omkörd. Du ska hålla till höger för att underlätta omkörningen. Du kan även underlätta omkörningen genom att använda vägrenen.
Du får inte öka farten. Och om det är mycket trafik kan du även sänka din hastighet för att underlätta omkörningen. Försök att ta långt avstånd till fordonet framför dig så att omkörande fordon lättare kan köra tillbaka till det högra körfältet. Du får inte hindra omkörningen på något sätt, även om omkörningen är olaglig eller olämplig. Det finns 2 typer av omkörningar: accelererande omkörning och flygande omkörning. Accelererande omkörning är när du ligger bakom ett fordon och ökar farten för att köra om. Flygande omkörning är när du närmar dig ett fordon och har betydligt högre fart och kör om. Du behöver alltså inte accelerera när du gör en flygande omkörning. En flygande omkörning är att föredra eftersom du inte behöver lika lång sträcka för att köra om. Om du behöver accelerera tar det längre tid och sträckan blir längre. En flygande omkörning minskar även bränsleförbrukningen eftersom du håller en jämn fart under omkörningen. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risk2an. Klicka på länken i beskrivningen.